20.06, ett föremål faller fritt från månen. Mm-hmm. Fallsträckan SM, eller sträckan M i meter, kan du beräknas med. Så titta här. S är lika med 0,8 T upphöjt till 2. Där T är tiden i sekunder. Så T är i sekunder. Så, bestäm A. Fallsträckan då T är 2,3. Så S av 2,3 är lika med 0,8 plus 2,3 upphöjt till 2. Så har vi 2,3 upphöjt till 2 multiplicerar med 0,8 menar det ju. 0,8 multiplicerar med 2,3 upphöjt till 2 är 4,232. Okej, B. Där S är 2,7. Så har vi 0,8 multiplicerar med 2,7 upphöjt till 2. Så får vi 5,832. Det här är sträckan då. Det är det meter vi pratar om. Okej, C. Medelhastigheten från de två punkterna då. Så har vi 5,8. 3, så 3 är med 4,3, nej, 2, 3, 2. Dividera med 2,7, så 3 är med 2,3. Så får jag 5,8, 3, 2, så 3 här är med 4,2, 3, 2. 1,6. Dividera med 0,4 är det, hoppas jag. Så har vi 16 dividera med 4 egentligen. Om vi förlänger det med 10 båda. Så har vi, ja, här kanske nära 4 meter per sekund.